köpa Pilsen. Hej, hej igen. Idag befinner vi oss på World Fest i Solna. Vi har flyttat norrut och är här med en kille som har mejlat mig och vill komma hit och träna lite grann. Han heter Björn och står där. Vi ska köra igenom ett armpass idag, ska vi göra. Sen måste jag säga att det är min första dietvecka nu som jag har kört, och det har gått jättebra nu de här fem första dagarna. Jag pissar väldigt mycket, så jag har varit uppe flera gånger varje natt, så jag släpper precis som jag vill. Känner mig dock lite matt i kroppen efter den här rivstarten då, så får se vad det blir för viktigt att säga idag, max för dagen i alla fall. Hoppas det stabiliserar sig lite grann, för jag tror jag rasar nog kanske ett kilo per dag nästan, sen har jag tappat 5 kilo. Jag känner mig som sagt lite matt och sådär. Men det är ju en del av diet game liksom. Så. Ja, det blir nog bra till slut. Vi kör igång på oss. Nej, just det. Nucken, låta finns nu till allt inventerar jag på mitt abonnemang hos Ring Upp. Kolla in erbjudandet på ringupp.se. Just nu bjuder vi på Skandia Bank och försäkring på en månads boränta när du flyttar ditt bolag till oss och vinner på 5 år. Hos oss får du dessutom en av marknadens bästa boräntor. Flytta ditt bolag på skandiabanken.se. Tänk om man ändå kunde flyga iväg någonstans till en häftig stad eller något varmt och skönt ställe. Kanske till Boston, Panama City, Arizona, Chicago, Beijing, Amsterdam, Florence, Nero, San Francisco. 118 München grundades Clas Ohlson, som idag har över 120 butiker. Och nu öppnar Clas Ohlson en ny butik i Liljeholmen, som har blivit en del av historien. Kom på invigningen av Clas Ohlson i Liljeholmen den 15 oktober. Ja, nu skriver vi. She moves, she moves like a breeze. Swear I can't get her out of my dream. So have her shining right here by my side. Sacrifice. Come on. I can see it's just a yellow lemon tree.
bra. Ja, kikar vi till eftermiddagstrafiken igen så kan vi berätta att det är väldigt mycket bilar ute och samtliga utfarter. Det går riktigt, riktigt långsamt, men för tillfället verkar det som att det är hindersfritt där ute. Vi har haft ett par stillastående incidenter och stillastående bilar, men de verkar ha kommit ifrån de platserna där de har funnits. Just nu finns det inga större hinder när det gäller utfartstrafiken. Kollektivtrafiken, den finns inte heller så mycket ord om, för den verkar fortsätta ha en bra eftermiddag. Så den går i alla fall med mitt gällande tidtabell. Men finns det någonting mer där ute, så gärna signal till mig på telefonnummer 020-604-604. I studion Per Lernström, programmet Eftermiddag Per sparkar igång alldeles alldeles strax. Vi har både Robin Williams och Metallica dessutom med chans till att... Det visar sig där ute, kom igen. God eftermiddag, kära svenska folket. Klockan är 4:10 alldeles alldeles strax. Det är den 15 oktober 2010. Du är välkommen till aktionslistan. Den här fredagen så fick vi beskedet att natt var det han bestämde sig. Thomas Bodström, att han hoppar av, lämnar riksdagen och stannar med familjen i USA. Det gick inte att förena dessa två, han fick inte vara pappaledig som han hade tänkt och hoppats. Då tog han familjevalet före. Och gynna honom i längden. Man kommer säkert sakna honom av de som är som gillar, alltså det är väldigt omtyckt. Bra. Och där en, vi har det. Bra. En, bra vi kommer att ske både betalat. En, kom igen. Fem sådana är dags att ha. En, en till. Som kommer att ske. En, bra. Bra, kom igen. Ni droppar det bort, den växer gärna. Kom igen. Nummer 5, toppenbränningar kommer att inträffa och kommer att synas på nummer 5. Han kommer att ha gått upp 20 kilo. Varenda människa som jag känner som har gjort den här resan till USA som inte har kustat med pop i princip, eller rock. De har kommit tillbaka 20 kilo tjockare. Detta kommer självfallet att funka också. Kom igen. Plats. Information. Fråga dig om att du försäljer det eller gå in på Finans.
Drick. Det är en triceps. Kontakterna till oss. Ja, det är triceps. Där ja. Där ja, precis så. Fortsätt så. That's the only way. Kom igen nu. Det sista du gör för idag nu. Sista du gör. Håll det. Bra. Whatever. Kom igen. Bra. Kom igen. Känns inte längre. Kom igen. Bra. Kom igen. Håll det gott. Bra. Kom igen, tryck. Snyggt. Ja, bra. Bra jobb. Verkligen. Det var dagens armpass. Jag är relativt nöjd för att ligga på runt 1500 kalorier. Så mycket sitter i skallen alltså. Både i Norrmang, det är bara gå in och kriga. Så det var så jävligt bra jobbat av Björn också. Kommer hit och krigar så är det bra alltså. En grej till alltså, om ni är sugna på att komma och träna mig så är det bara att kontakta mig på min blogg och så där, så styr vi upp någonting. Det är bara roligt när folk som Björn kommer och vill köra, alltså, det är kul med motiverande människor. Alltså, så. Det inspirerar mig också. Så. Jag bara drar iväg ett mejl eller någonting så löser vi någonting med oss. Vi ses om en vecka igen och då ska jag ha hänt ytterligare lite med formen. Tack för idag.